Vilket tal är talet A? 0,04 multiplicerat med A är lika med 0,8. Det här kan jag ju göra på lite olika sätt. Jag kan ju till exempel tänka mig fram en lösning. Jag har 0,0 4 multiplicerat med 10, alltså om jag låter a vara 10, Så blir det här 0,04 gånger 10, Det är 0,4. Men nu säger jag att svaret ska bli 0,8. Så då måste jag ha dubbelt så många sådana här a som jag hade. Så jag skriver 0,04 multiplicerat med 20. Det blir lika med 0,8. Så a är lika med 0 eller förlåt, A är lika med 20, För det är ju den här siffran som är A. 1 Så A är lika med 20. Ett annat sätt att tänka det här det är att lösa det här som en första gradsekvation, Så då kan jag tänka mig 0,04 multiplicerat med A är lika med 0,8. Jag vill få A ensamt på ena sidan. Så därför dividerar jag med 0,04. där. Dividerar med 0,04 sådär. Så då får jag A lika med. så. Eh, nu vill jag gärna att det här talet ska bli ett heltal. Så vad ska jag multiplicera 0,04 med för att det ska bli ett heltal? Jo, om jag tar och multiplicerar det här med, eh, tar och multiplicerar det här med 100 så får jag 4 här nere. Om jag förlänger med 100 där, då måste jag förlänga med 100 där också. 0,8 gånger 100, det är 80. 0,04 gånger 100, det är 4. 80 delat med 4, det går 20 gånger. Så A är lika med 20. Sådär. Har man tillgång till miniräknare så kan man ju slå den här kvoten 0,8 8 delat med 0,04 direkt på räknaren. Men ni ser oavsett vilken metod jag väljer så får jag samma svar.